fet. Och då kände jag så här att det är inte acceptabelt liksom att få ett sånt svar. Och det var likadant jag diskuterade det här med de fackliga företrädarna och så här också. Fick samma svar där, att du vet inte allt. Nej, men när får jag veta allt? Alltså, det har jag inte fått än. Var det så att ni fick känna att ni skulle vara tysta? Ja, det kan man nog säga. Att det var så. Hur tog det sig uttryck? Ja, men alltså, just det här antydningen om att jag faktiskt inte vet allting. Och hela situationen var ganska mystisk. Man försöker dölja någonting på något sätt. Vi hade arbetsplatsträff till exempel och Börje kom och försökte vara med. Men det var ju efter att han så att säga var avstängd från skolan då. Han fick ju liksom inte komma och träffa oss andra på skolan och så. Så det var väldigt tydligt. Han fick inte komma till skolan överhuvudtaget? Nej. Vad kände ni för det då? Jag tyckte det var så fruktansvärt och så märkligt alltså. Så att det var en rent absurd situation alltså, det var det. Hur känns det att se en kollega och vän